Ja, pojke. Nu är vi i Hälsingland, men jösses vilket väder. Vi får bada nu innan det blir dåligt väder. Nu ska jag ta kort på killen bara. Bra, Oliver. Pojke, du får vara på den här sidan. Ville, kolla. Ville, var här nu. Så, ska du hoppa i och bada? Ja, hopp i. Hallå? Ska du gå på bryggan? Hopp i. Ville, hopp i. Ja, kom igen då. Kolla här. Ville, hopp i. Ja, så ja, Vovve. Duktig, duktig Vovve. Duktig Vovve. Ja, sån fin Vovve. Ja, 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 ja. Ja. He, he, he. Är det pappas Vovve? Är det pappa Vovve? Heja hund. Duktig pojke.